6 Emerald Island nu med någon länk till nummer 1 Mr. Explosive HH som är klar 2. Men vi ser ut att få seger i det första loppet för 6 Emerald Island. 5 That's So Spicy. V-stretchen närmar sig duon. 3 Rocket Snapper och längst in 4 Our Pleasure. 5 That's So Spicy. 3 Rocket Snapper närmar sig sista biten. 5 That's So Spicy. Prova längre ner, gör nummer 8, Camelot Ass. 5, ho ho ha ha. Före 7, Isla Vanilla. En bit ut, nummer 8, Camelot Ass som försöker. Emot mål här, sista biten. 5, ho ho ha ha. Pretender, men han är på väg att dryga ut avståndet där framme. Wojtek Wrightout lämnar de övriga med 50 meter kvar till mål. Kan hon sätta sig säker? Linda Zetström med Wojtek Wrightout. 2 No Talking You som ökar tempot den sista biten mot mål, har mindre än 100 meter kvar. Andra är 6 Compadre och 1 Golden Crescent. Det är 2 No Talking You. 1 King of Greenwood, 4 Innovation Love närmar sig den sista biten. 1 eller 4 som strider sida vid sida. Här är det kort bit kvar till mål, så är det stenhårt. Som har lämnat sina konkurrenter långt bakom sig. Det är mindre än 100 meter kvar till mål. 12 Global Empress är det som är andra. Med motmål här sista biten överlägset. 5 Maldini Pellini. Inte långt, långt bakom sig. En bit ut. Provar 4 Isor Sisu Gotta Tuppen. Men det är mindre än 100 meter kvar till mål för ledande och överlägsna. 2 Moses Boko. 8 Eva Kant kvar. Här kommer nummer 10, Vicky Montoya, en bit ut i banan. Via stretchen även nummer 4, Galina Diamond som spurtar bra. Med motmål här sista biten, 10, Vicky Montoya.